Idag är en sån där dag då jag har totalt brist på fantasi om vad jag ska spela in för någonting. Men då kom min snygga, vackra fästmö fram till mig och så sa hon: gör mig i Minecraft. Och ja, det var trevligt att göra min snygga, vackra fästmö i Minecraft. Och vad ska hon ha för grej då som hon gör i Minecraft? Jo, vi får se. Jag har en liten plan, jag ska inte avslöja riktigt än. Först måste vi måla skinnet till henne, så hon har ett eget skin. Och jag har en bild på henne som jag utgår lite ifrån. Jag ska måla någon sorts kjol på henne. Vi ska strax se hur det ser ut. Det jobbiga är ju liksom det här med alla små detaljer. Och alltså, nej, egentligen det jobbiga är att det ska bli rätt. Det ska kännas rätt. Det ska kännas som min lilla Elin. Att allting ska klaffa. Nu ska vi se, nu ska vi snurra runt här och se så att ingenting är målat som det här. Det här är liksom det yttre lagret på skinnet. Och man får inte glömma detaljer som att ta bort det yttre lagret på skinnet. Om vi då lägger på allting så där och applicerar det underlaget. Titta, titta. Så typ kommer det se ut. Midsommarkrans är fint. Tror jag måste fylla i lite här uppe, se. Eller? Nej, det är som ett tredje lager. Sen känns det ganska klart. Måste bara kika så att hennes... Jag tror hon har gröna ögon. Jag hoppas det i alla fall. Vi testar. Här, titta, vad hände där? Vad hände här? Här måste det försvinna lite. Så här. Nej, gjorde jag fel nu? Nej, det är på insidan. Så är det, ja. Här måste vi ha... Här måste vi måla svart. Man får inte heller glömma hennes tatuering, självklart. På högerarmen. Hon har en jättecool Marvel-tatuering. Med kvinnliga superhjältar som är astuffa. Typ She-Hulk och... heter hon? Captain Marvel, heter hon så? Nej, jo. Måste jag kolla. Captain Marvel. Visst är det rätt så att jag tänker på den nya. Ja, precis. Det är Brie Larson-karaktären. Det är viktigt nu. Vi ska bara bläddra i lite färger så att det ser ut som att hon har någon typ av tatuering. Jag vet inte riktigt hur man ska kunna fixa det, för det går ju inte att göra detaljer så här. Den är så jäkla snygg i verkligheten, men det blir inte alls rättvisa om man gör så här. Hallå Doris! Hur mår du Doris? Är det bra eller? Vad fan? Vad gör du där? Gräset! Här är Elin i alla fall, ska se. Hoppas det funkar. Ja! Ja! Det här ser bra ut. Looks good, okej. Okay. Nice. Det är inte hon som låter, by the way, det är Doris. Jo, men tatueringen får se ut sådär. Jag kan inte göra bättre med pixlar. Men det blir bra. Lite midsommarkänsla. Och nu ska vi göra funktioner till Elin här. Hon springer omkring här. Och vad ska man göra med henne då? Jag tänkte om man ger henne en blomma så kanske man kan få healing. För att hon ger mig healing i själen varje dag. Inte för att jag liksom behöver ge henne saker. Men om man ger henne någonting, en blomma, då kanske man får healing. Som de här fairies i Zelda. Ska be henne spela in den melodin. Så, nu kommer det här kluriga här då. Om man högerklickar på Elin med en blomma i handen. Vi ska se här. Triggers. Finns det någon sån här? Right clicked on entity, den måste det vara. Och sen väljer jag då att när man håller i en blomma, en ros, ska vi säga. Jo, men det finns rosbuskar, ja. Så då måste vi välja här. Är det en ros man håller i handen när man högerklickar, och då ska det här hända. Då är det då if Jag ska se om vi kan hitta. Den ska vi ha. Vi ska ha en ros. Om det... Nej, vänta nu. Jo, hand. Item in hand ska vi hitta. Set item. Entity data item in hand of... Precis. Om det... Om spelaren har... In off hand. Nej. In vanlig hand. In hand. Så. In... If item in main hand of event target entity. Det är alltså Elin. Är lika med... Rose... Ska vi ta rose red? Nej, det är din färg. Måste vara rose bush nästan, va? Ska vi ge en rosbuske? Vad heter annars? Poppy, eller?
Det är typ en ros. Så om man ger henne en poppy. Ja, men det kan vi göra. Pop. vad händer då? När man ger henne en ros. Man håller den här i handen. Och... då måste vi ta bort rosen. Och så ska vi ge någon typ av healing. Okej, kolla här nu. Jag bara, jag har 3 hjärtan kvar, Elin. Hjälp mig. Hjälp mig, älsklingen. Jag har blommat till dig, Poppy. Kolla. Kolla, du får liv. Och det försvinner en Poppy per klick nu. Fantastiskt. Och jag får liv. Ja, det är asbra. Okej, då har vi gjort det. Nu ska vi bara få henne att spåna ut i riktiga världen. Och jag funderar på hur man ska kunna göra det. Hon gav ju förslaget på att bygga ett tempel till mig. Jag fyller år snart. Jag vill ha ett tempel. Så du kan dyrka mig typ. Så vi kanske ska göra det. Och i templet så kommer hon spåna. Nu ska vi bara klura ut hur ett Elin-tempel ser ut. Jag har ingen aning. Hur ser ett Elin-tempel ut? Vi kan byta ut så det blir liksom en randig grej. Jag tänker rosa är fint. Men det kanske är... Kärlek är rött i och för sig. Kärlek är rött, men det här ser ut som en rosa bajskorv. Hon kanske inte vill bo i en rosa bajskorv. Det här är väl en bättre början till ett tempel, så det ser ut som en, som en rosa bajskorv. Jag har använt mig av mina egna texturer här. Min egna block som heter Davan Tree. Ja, och jag vet inte riktigt. Men det är bra början i alla fall. Så tänkte jag man kunde ha själva huset här då. Och jag vet inte vad man ska bygga det här av. Ska vi göra av plankor eller... Vi har väl Davan Stone har vi också, ja. Vi skulle kunna ha Davan Stone här nere. Nu är det sand på det här. Det ska... Det får jag ändra. Sandljud. Det fungerar inte som sand. Det är som tur är. Men typ så här kanske? Nej. Så måste ta ända ut. Ända ut i kanten. Ser ni? Ja då. Så där. Ska man ha pelar här bak också? Här går man ju in i så fall. Ska vi se. Nej men det blir nog bra så här va. Och så kör vi planker sen då. Upp så här. Får vi göra några fina fönster på det här också. Och jag tror att det här kommer bli bra. Så den här strukturen tänkte jag skulle spåna i vanliga världen. För nu händer ju allting i Davans world-världen. Tänkte man ska ha lite grann ute i riktiga världen också. Där. Och inspirationen har jag liksom tagit lite från... inte just den här. Ja, lite från den här i och för sig. Men lite blandat så från olika. Jag sökte på small temple bara. Fick jag fram några typer av tempel. Jag tycker det är ganska fint ändå när det, jag sticker lite tak där också. Från den här ska se. Jag är ganska nöjd med pelarna så här ändå. Och sen ska vi gå ner här då. Så har man dörren där. Visst har jag en Davan door också? Ja, det har jag. Davan tree door. Hur ser den ut? Så. Nej. Det ska vi inte ha. Och varför är den... Så. Varför hade den sandljud på sig? Det vet ingen. glas. Vad har vi för glas då som skulle passa? Typ magenta eller pink? Det här blir bra va? Det är lite... Lite hemtrevligt sådär. Då ska vi se. Då är det rätt. Allting känns rätt. Så går man in här. Det finns en säng. Det finns en ender chest. Om man vill ta med sig en sån. Det ska ju finnas i riktiga världen tycker jag. Man borde inte behöva crafta den. De är ju väldigt, väldigt bra att ha. Så hittar man flera strukturer. Visst, ta med er ender chesten. Det blir skitbra. Den är omringad nu i de här fina sträcken. Vi måste dra upp den lite grann, säger jag. Och det gör vi ju genom att vi räknar ut. Ska vi se. Vi ska upp 1, 2, 3, 4, 5 block ska vi upp. Så blir det 11 där då. Då räcker den ända upp till toppen. Nej men då blir det så bra. Vi sparar den här som Elin Temple. Save. Och då är den sparad som en schematic. Jag har inte lagt någonting i kistorna. Den där kanske borde vara stängd i och för sig. Men vi skulle kunna lägga någonting i kistorna. Vad ska vi lägga? Äpplen kanske? Davan apple. Kan lägga varsitt Davan apple i kistan. Bara sådär. Så. I mitten så. Det blir skitbra. Okej. Ligger varsitt Davan apple. Dörren stängd. Och
Den är sparad som Elin Temple. Det enda vi behöver göra nu är att gå ut ur spelet. Och så kör vi in i M-Creator här då. Vi gör en ny struktur. Vi öppnar den här till Elin Temple. Och sen väljer vi då att importera den här. Från, nu ska vi se hur man gjorde det. Workspace, resources, structures, import structure from Minecraft. Så väljer vi då Elin Temple där. Okej, nu är den importerad. Nu väljer vi den. Det går fort här. Nu väljer vi den där, Elin Temple. Nu ska vi välja hur ofta den här kommer spåna i världen. Och jag minns inte riktigt vad jag har satt på de andra. Vi måste även sätta då vilken biom den här world type. Surface är ju vanliga. Overworld då. Vi ska kolla på de här andra. Vi ska filtrera ut structures som är där. Tandgubben kommer ju relativt ofta. Vad är det som inte kommer särskilt ofta? Ruinerna, vad sitter de på? 5000 i probability spawn. 3000. Det var 5000, 3000. Kanske ska jag köra något sånt där då. Tandgubben kommer på 1000, så det kommer inte så ofta ändå. Vi sätter den väldigt väldigt lite då. Vi sätter den på typ 1000. Och en struktur. Randomized structure rotation. Ja, absolut. Det kan bli lite roligare. Sen ska vi se. Blocks to ignore when placing. Structure block and air block. Och sen vart den spånar dig på marken. Spawn, här precis ground. Och sen offset behöver jag inte göra någonting med. 000, den ska spåna på ett block. Det kommer, kan se knasigt ut. Den kan spåna liksom på ett berg. Uppe på kanten på ett berg och sticka ut lite grann. Det vet jag ingenting om. Spawn world types, surface, ja precis. Vi kör den bara i surface. Och här då, on structure instance generated. När den genereras fram, vad ska hända då? Jo, då ska den spåna fram en liten Elin här. Spawn living entity. Ska den spåna fram en Elin? Ja. Det är väl typ det. Vi sparar det där. Och så låter vi programmet arbeta lite. Skriver ihop koden. Nej, titta här. Regenerate code. Okej, det gör ingenting. Ibland händer det där. Då brukar det ofta gå bra om man bara trycker på regenerate code. Jag tror att det kommer gå bra. Här, titta. Ska se. Huset har genererats. Har det genererats någon liten Elin här inne? Nej. Just det, det var en grej vi måste klicka i på Elin. Jag glömde ju det. Man måste klicka i att den inte ska dispåna för man är långt bort, för det gör den. Det kommer dessutom såna här. Massor av ufosar. Så så det här måste vi klicka bort. Att den inte spånar i overworld. Visst är jag fin? Jag flyger ut och blir luffad. Visst kan man spektata dem här? Så. Nu är den. Åh, yes queen! Så, nu är Elin inne i spelet och hennes hus spånar alldeles utmärkt. Mitt ute ingenstans. Jag hittar ett hus i vattnet. Och inget på ett berg än så länge. Men det är bra. Nu spånar hon här inne i alla fall. Så det är asnice. Och när man högerklickar på henne med sådana poppy så får man liv. Så det är jättenice. Nu är det bara ljud som fattas på henne. Men det tror jag får be henne när hon har jobbat klart. Så det får bli ljud vid ett senare tillfälle. Åh, är nöjd att hon har kommit in i spelet i alla fall. Välkommen in i min mod. Har ni fler förslag på vad som skulle kunna vara i min egna mod, så välkomna och lämna det i kommentarerna, så ska jag ta en titt på det. Alla knasiga idéer mottages mycket, mycket väl. Jag kan inte göra fordon, som jättemånga frågar efter. Jag vet inte hur man gör. Så jag skiter nu i det. Men har ni några andra idéer på om man ska crafta någonting, ett nytt föremål, ett nytt vapen kanske till exempel, så är det bara att skriva ner det. Hörs imorgon! Bye!